är problemet, lilla vän? Hur kan du säga nej till en sån man? Är det på grund av grabbens gång? Va? Eller hans tondöva sång? Åh, nej. Kattas fötter liknar nåt en katt har tit. Hallå? Och fast han tvättar sig tillräckligt luktar han ändå rätt så äckligt. Du har aldrig mött en man som en sån riktig läckerbit. Vad fint, men... Jag syns det lite att jobba på, men det har alla till man. Samantha, stackars med renen. Det är ett av problemen, jag verkar inte riktigt min balans. Det här handlar inte om mig. Jag syns det lite att jobba på, men ge honom en chans. Jo, för mycket går att lösa med en stor portion romans. Men kan vi inte sluta älta det här nu? Vi har faktiskt ett riktigt stort problem här. Helt klart! Berätta, Raring. Är det för att han är så sjuk? Han är ju inte särskilt snygg. Eller att han måste kissa mot ett träd. Det där behöver jag inte veta. Kan vi tolka denna vånda som en rädsla för det blonda? Att han står där godhet gör att andra ligger i lä. Vi sitter lite att jobba på en sömn att han har löst. Sluta, det räcker! Hon är förlovad med någon annan, okej? Okay? Visst har hon lite att jobba på, men... Det gör ingenting. Det krävs ingen begåvning med en skenförlovning. Och förresten så ser jag ingen ring. Visst har hon lite att jobba på, det hänger på en liten grej. Spola hennes polare så ska hon alltid fixa sig. Kärleken är underlig, för underlig magi. Det är lätt att välja fel när man lever under press. Men en kärlek kostar hjärtat mest. Kärlek kostar hjärtat mest. Det är då det blir som bäst. Samt kärlek döder mest. Visst har alla lite att jobba på, men det är därför vi är här. Vem är de? Systrar! De behöver som gäller oss vart en del. Det enda riktigt, riktigt viktiga är ärligt, härligt känna man är. Tager du Anna denna Kristoffer till din trolläkta man? Vänta, va? Det är ett bröllop. Anna!